Nu är det dags för landfiske efter gädda i spännande åar. Hösten, det sjunger verkligen på sista versen nu. Det är inte många löv kvar på träden och det har till och med kommit lite snö här under natten, så det är en riktig köldknäpp på gång. Men om man kollar på vädret under de tidigare veckorna här så har det faktiskt varit väldigt milt fram tills nu. Och då kan man ju tänka att det här kommer gå åt skogen, gäddorna kommer inte hugga. Men de har ju faktiskt en liten instinkt att de måste äta upp sig inför den kalla vintern. Så har den kickat in nu, då kommer vi dra gris. Ja, Tobbe! En stor gädda, Tobbe! Jag har fixat ett hemligt vapen som jag kommer ta med mig här och det är nya Silla Tailswinger från Berkeley som har 3 stycken olika svansar som man kan byta mellan. Men mer om det senare. Nu åker vi mot första ån. Nu hoppas jag verkligen att Tobbe är påklädd och klar när jag kommer så vi kan bara snabbt springa till ån och dra gris. Ibland när man är på väg så här till fiskeplatsen en tidig morgon så kan man lukta så här och känna om det ska bli bra fiske eller inte. Och min magkänsla nu säger att vi kommer ha okej fiske, men vi har nog chans till en riktigt stor höstgris. Så nu är jag snart framme vid första platsen här som vi ska börja på och jag hoppas nu att Edvin redan står där och väntar med alla kläder redo. Där står ju Edvin redan. Han ser extremt redo ut. Är du redo, Edvin? Alltså jag är redo för en typ lång bilresa med de här kläderna, men jag kanske inte är redo för en kall höstdag och fiska på land. Så jag måste nog klä på mig, det tror jag. Vadå, trodde du att jag skulle vara färdig på kläder och sånt eller? Det kan du glömma. Jag älskar att fiska från land eftersom det är så himla smidigt. Du behöver egentligen bara ett spö och en väska och sen så bra kläder. En annan sak som är viktigt också med kläder, det är riktigt bra sockar. Och då är de här, det är ändå de bästa sockarna som jag har haft. Det är de här sockarna från Adventure Fishing. Jag ska på mig riktiga varma fleecebyxor till att börja med. Sen har jag, här under så har jag underställ och mjukisbyxor då. Så nu har jag 3 lager. För om man börjar frysa då, det är inte kul. Det går inte att fiska då. Ett spö, det är absolut tillräckligt om man ska fiska gädda så här från land. För det ska gå så smidigt som möjligt och bara söka av alla platser. Men då måste man ta med sig ett spö som är liksom allround-spö som man kan fiska det mesta med. Och det är stora gäddor som vi ska fiska idag. Så då har jag med mig så här spinnspö som tål 50-150 gram. Varma kläder, ett bra fiskespö och det sista man behöver det är ju en ryggsäck med alla fiskegrejer i som man behöver då. Så att kolla här. Har vi en beteslåda med de här betorna vi ska köra med idag. Och sen har vi en sån här påse. Vi orkar ju inte ha med oss en liksom stor hov när vi går landfiska så här. Så vi har en Ikea-påse juledition som vi kan väga de stora gäddorna i. Vad man behöver mer det är ju tänger. Alltså de här gäddorna de är ju stora och vassa i truten. Man vill inte komma in med fingrarna där. Så vi har en kraftavbitare här från M-War. En lite stor kraftig tång och en vanlig splittring-tång. Och den här kan man ju öppna fjäderringar med också. Vi ser en har en liten pigg där fram. Sen har vi också med oss tafsmaterial här. För man vet aldrig vad som händer om gäddorna liksom skaver upp tafsen eller man kan fastna i botten också. Så det måste man ha med sig. Edvins väska, den är ju bra, men han har inte med sig en komplett utrustning. För vi brukar dela upp sakerna lite som att det behöver bära så himla mycket. Så jag har med mig också våg och måttband om vi skulle fånga den där riktiga grisen. Så man kan se hur lång och hur mycket den väger. Sen såklart när man bär mycket blir man ju törstig. Så jag har också med mig vatten här. Och det viktigaste av allt när man fryser så här på kvällen. Och det är lite kaffe som får lite varmt i magen så man orkar fiska de där extra timmarna. Ett bra tips när man fiskar så här landfiske det är att ha något att förflytta sig med mellan fiskeplatserna. Här kanske man hade kunnat ha en cykel, det tror jag. Det är lite lerigt och sådär. Men jag och Tobbe vi äger ju inga cyklar. Men på många ställen har landfiskar, där skulle man kunna ha något att rulla på hjul. Det finns ju väldigt många olika ställen som man kan fiska från land på. Men vi brukar fiska mest i åar som minnar ut i skärgården. Och det är så att små åar och sånt det brukar vara lite begränsade med hur stora och hur mycket gädda man kan fånga. Men de flesta gäddorna som simmar just den här ån, de lever ute i skärgården. Men när det blir lite kallare vatten så går de in här i ån och då brukar det vara väldigt mycket gädda och sånt som är här uppe. Och då kan man ha ett riktigt bra fiske. Problemet bara med att fiska sådana här åar det är att ibland så kan det vara helt fullt med gäddor, men vissa dagar så kan de fortfarande vara ute i skärgården och då så hugger inte en enda en. Så det är lite chansning, men prickar du rätt
i sådana här åar, ja då kan du ha ett grymt fiske. Nu ska vi strax börja fiska här, men innan vi gör det så ska vi bara läsa ett par kommentarer här. Och Visper, han har skrivit på en annan video när vi landfiskar att han tycker det är bra att vi visar upp såna här landfiskevideos, för det är många fler som landfiskar än fiskar från båt. Och ja, vi gillar landfiske. Vi kommer fortsätta göra fler sådana videos. Kristoffer Sture, han skriver åk till Malmö igen med stora bokstäver och sen så båda två. Och jag var ju fiskare med Hotanatan i Malmö kanal och vi fick lite abborre och sånt och då åkte faktiskt runt på hans cykel. Men vill ni att vi båda två, jag och Edvin, ska åka till Malmö igen, så trycka på gilla-knappen och får vi tillräckligt mycket gillningar så kan vi göra som Kristoffer Sture säger och åka till Malmö igen. Och när jag var lite mindre så lyssnade jag mycket på radio och då fick man faktiskt ringa in och hälsa till personer på radio. Och det tyckte jag var kul. Så jag tycker att vi kan börja med det i våra Team Galant-videor. Så vill ni att jag och Edvin ska hälsa till någon där hemma, så skriv i kommentarerna vem ni vill hälsa till och vad vi ska säga. Så kommer vi göra det i nästa video. Nästa steg i landfisket här, det är faktiskt att börja fiska. Det är ju bra tips, Edvin. Ja, men det är ju det. Jag kommer ju med de bästa tipsen här. Det är ju inte självklart för alla liksom. Nej, ja, inte om man är typ schackspelare eller någonting. Då ska man inte fiska. Men det är inte vi, så nu ska vi ta gäddor. Slå! Nu är bara frågan då, Edvin, var vi ska börja fiska. För här är ett stort bakvatten, men av någon anledning så har vi typ aldrig fått gäddor när vi fiskat här. Det är något fel på gäddorna just på det här stället, så här kan vi inte börja, det tycker jag inte. Vi har fiskat den här någon ganska många gånger, så jag tycker vi ska gå på ett säkert kort. För några år sedan så gjorde jag en film här, och då så fick vi bra fiske på en raksträcka som är lite längre upp bara. Åh, Tobbe! Stor jävel! Den här är fin, det är 90 plus. Så, ja. Börja där. Det tycker jag låter som en bra plan. Det ska bli riktigt spännande att få testa det här betet i den här ån. Så nu är det bara upp med boxen här och se vilken av alla de här färgerna jag ska välja. Kolla här, det är som en godislåda. Och jag ser något här. Inte den då, utan den som är under. Kolla på den här. Det är typ en mört alltså. Det är en het mört, eller typ, ja, löjamört. Den ska jag ha. Mörtar är alltid heta. Men den här har paddel som ni ser här bak. Man kan ju faktiskt byta dem om man vill ha tail eller paddel. Jag vill prova tail. Jag ska byta dem. Så en liten skruv här bak bara. Så det är bara snabbt skruva ut och byta. Det finns ju 3 stycken olika tailar att välja mellan. Så skulle inte det här leverera, då bara tar jag och byter snabbt. Så det är bara att byta fram och tillbaka. Het alltså, kolla på den här! Och så är det en ledad med, så den kommer ju bara... Det här kommer ju bara locka gäddorna, kommer inte palla med det här. Alltså, den kommer bara... Den färgen som har fångat flest gäddor på den här ån, det är en Courageous-färg. Och den här ser precis ut som en liten sik. Så den här tror jag på. Och det finns 3 stycken olika öglor där. Den går djupt, den går medium och den går grunt. Så den här ån är väl typ cirka 3 meter här. Så då kommer jag köra på den där djupa öglan. Under här så har de en liten ögra som man kan sätta på en vikt i. Och det tror jag kan behövas för att få ner den här på rätt djup så att gäddorna hugger. Så jag sätter bara på en sån här liten 5 grams tyngd där. Jättesmidigt att bara klippa i den så här. Skitfisk, Edvin, ta en stor nu! Ja, lycka till Tobbe! Nej, skitfiske menar jag, förlåt. Det är onödigt att ha på sig väska mer än nödvändigt. Så den rör där. Och sen så den här ån är ganska svårtillgänglig på många ställen. Men det är ju värt det. För oftast är det mest svårtillgängligt. Där fiskar inte folk. Och då så kan man ha bättre fiske. Bromsen är i botten. Dags att nita en riktig höstgris. Nu är det ju ändå lite ström i ån här ser jag idag. Så jag tror på kanterna. De kommer stå liksom parkerade längs kanterna. Så jag kör såna här kantkast här. Jävlar vad det kommer smälla på den här. Ser du? Jag kan jerka den här lite så går den så här. Sjukt tätt. Den så här sticker med tailen så här. Inga gäddor på min fina kant här idag. Då är det bara att byta ställe fort alltså. Bara hoppa runt till massa olika ställen. Någonstans står gäddorna här. Så är det riktigt fint ut. Här kommer det ju smälla på. Sån himla fin höstdag så här. Och bara kasta ut och sen så tror jag att man bara kan veva så här rakt fram. Det blir perfekt. Men sen tror jag man kan jerka lite så här också. Så får man liksom lite oregelbunden gång.
Jävlar. Hade jag hugg där? Betet bara försvann. Ja, jag hade en. Såg betet och sen bara försvann den en stund och så kom det tillbaka. Hade jag första gäddan här? Det var lurigt. Ja, den kom! Nu har den! Fisk! Tobbe! Jag kommer! Ja! Har den! Har du fisk, Edvin? Ja, vet du vad jag gjorde? Jag tog fram ditt hemliga tips där. Jag klippte på en liten vikt under. Så den gick ner lite. Då kommer gäddan precis här vid kanten alltså. Bara small på. Den är busig. Åh! Jag var nära dina fingrar. Ja, men nej, den kommer släppa nu. Loss. Som ni ser här så är det inte så himla lätt att landa de här gäddorna på land. Alltid. Land. Man kan få vasp och det är skit och sånt. Så ett bra tips här, det är att göra så här. Nu sitter ju ena kroken ute här och liksom far runt här. Det är liksom ganska farligt då att försöka ta i ihjälgreppet här. Så det är ett bra tips att köra gamla hedliga farfarsgreppet. Tar man lite lätt över nacken sådär. Och då fastnar betet i vass. Ja, men då får man ett bra läge att kunna ta ett ihjälgrepp här utan att gäddan sprattlar samtidigt. Så nu, samtidigt som jag får in ihjälgreppet här, så släpper jag runt nacken och då har jag den. Tobbe, är det ändå första gäddan. Ganska stabbig, inte asstor men stabbig. Bara snabbt upp med den och kroka av. Perfekt krokad i mungipan. Så blir det ju när jag gör mothugg. Det ryktas om det faktiskt. Kul! Det är riktigt bra tecken här. Man såg verkligen att det var en skärgårdsgädda för det här. Den var ljus och så här. Ja, men typiskt skärgårdsteckning på den. Så att det kunde inte ha börjat bättre det här. Jag måste ändå erkänna att Edvins tail såg väldigt het ut. Och han fick en fisk på det också. Så jag stod i valet och kvalet mellan en paddel och tail innan. Men nu när Edvin fick en fisk, ja, jag kommer nog byta till en tail. Edvin han harmar mig med att sätta på ett litet bly. Och sen så harmar jag honom nu då med att sätta på en liten tail. Det är ju kul att man kan hålla på och laborera så här. Och sen så hitta vad som är melodi för dagen. Om de vill ha en vals eller om de vill ha jazz eller om de vill ha hårdrock. Det får vi se. Just nu är det väl här, jag vet inte, pop kanske? Det här ser ju hett ut, bara kasta igenom som är det här löp. Okej, så sätt upp i trädet här då, men... Ja, jag fick loss den i alla fall. Som jag sa, hett att bara kasta igenom som är lövkanten här. Jag har den Edvin! Det här är inte lätt att landa denna. Den sitter inte bra heller. Vilket löst hugg det var. Jag kände inte ens att det var hugg. Det här kommer ju släppa nu. Den sitter en liten krok längst bak. Den vill ha popmusik i alla fall. En riktig pop. Taylor Swift typ. Tailswinger Swift. Tailswinger Swift, ja. Alltså den här kommer ju släppa. Det känns ju som det. Så den sitter, jag har aldrig typ sett en fisk sitta sådär löst. Vi snackar extremt här. Det är sån här läge man skulle ha haft hov. Men då hade jag inte flyttat så här mycket som man har gjort. För med hov så är man mer... Ja, då står man kvar och nöter mer för man pallar inte byta ställe. Och då hade jag inte fått det. Så jag tycker bättre att missa lite gäddor och inte ha hov än att ha hov och inte orka flytta. Ja, men du måste ge bra tips nu. Hur ska du ta den? Jag tar farfarsgreppet här. Ja, det är ett under att inte släppa. Hur fan kan den sitta kvar? Ja, och sen är det viktiga med farfarsgreppet är att aldrig släppa. För det är då som olyckor sker. Alltså, titta på den. Jag vill inte ens ha tången med Edvin. Det var onödigt att ta med en tång till den här. Snyggt Tobbe! Men den är väldigt grov. Jättegrov fisk. Ska vi se om jag kan kroka av den då. Hur? Hur är det möjligt? Nej. Så, jag fick ändå slita lite. Det är kul att det hugger lite fisk här. Men det vill bara fortsätta nöta på. Jag kände på mig att det var att bita chatten på Taylor Swift som var det viktiga. Det var det som levererade den där gäddan. Så nu vill vi bara och se om Taylor Swift kan fånga lite fler gäddor än en. Stopp, stopp, stopp.
Nu är sommaren över och man får äntligen börja tänka på julen. Precis som förra året så har vi en Kanal Gratis julkalender som är full med grymma och exklusiva grejer utvalda av oss. Och i en av kalendrarna så finns det även en guldbiljett där du och en kompis får en hel fiskedag med Team Galant. Förboka din kalender på länken i beskrivningen. Jag har den! En till! Nej! De är ju här! Nej, jag missade den där var bättre. Den var astjock, men jag kände inte ens hugget igen. Ja. Det var inte höstgrisen som jag hade drömt om hela sommaren, men det var ändå en skaplig gädda, så det är alltid tråkigt när man missar fisk. Men så är fiske, så är livet också. Man missar saker. Alltså det här stället jag är på nu, det är typ, här kan man lätt trilla i. Det går inte landa gäddor här. Men det är ett senare problem, känner jag. Tobbe, du får typ hjälpa mig om jag får den här eller någonting. Du håller i mina ben typ. Jävlar, jag har den! Tobbe! Jäklar! Vad ska det här gå till då? Det går inte att ta någon här. Jag kommer, Edvin. Ja, men hur ska du ta den? Alltså, hur ska du ta den? Ska jag hoppa i och dyka i? Den sitter inte bra heller. Nej, det gör den inte. Det sitter som din, gör den. Det sitter som din. Det går inte att gå ner här. Ja. Vi har en chansning här. Den kan släppa, men det var ändå värt att få på den. Ja, Jag tror jag har den. Jag har den. Det var tur att det inte var A-stor, för då hade jag inte kunnat hålla den där. Men upp, man! Men kom upp för slämpen! Alltså, det här är... Fisket är inte för alla. Det är inte fiske för alla det här. Men om man väl liksom håller på med det och tränar lite, då det går. Men hade det här varit typ en meterfisk, då hade det blivit jobbigare. Ja, de verkar vilja ha både pop och reggae idag typ. Min är lite mer reggae än en pop, tror jag. Men det funkar ju. Får ju fisk. Nu är ju bara problemet att jag ska ju få i den här med. Jag ska ju släppa i den. Hur ska det? Ja, jag vill inte gå ner här igen. Det är farligt. Du är trillar jag i här, Tobbe. Nej, han får åka lite hiss här. Hej då. Jodå, det gick. Woho! Nu är då frågan, jag vet inte, ska jag gå ner här igen? Jag tror typ inte det här. Det är lite för farligt. Får en 10 kilos där, då är det liksom... Ja, jag hade hoppat i för den skull, men nej, jag tror jag går vidare istället. Det var lurigt här. Här ser det ju typ lika svårt ut. Kanske. Men det är en liten stubbe här då. Ja, alltså Tobbe, varför gör vi det här svåra egentligen? De här stockarna är ashala, så får jag på ett stenhårt hugg för typ en 10 kilos gädda, då känns det som jag kommer flyga i. Men det kan jag ta om jag får en 10 kilos gädda. Oh, jag har den! Stor! Ja. Har du stor? Nej, inte så stor, men jag har fisk. Jag kommer! Jag hjälper dig! Den är tjock som fan! Oroa dig inte, Tobbe, jag kommer och sliter i dig. Jävlar vilket hugg alltså! Helt sjukt, men jag står i asstålet till. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra här med dig. Jag vet inte. Håller du? Ja, jag håller. Jag vet inte vad jag ska hålla, men... Ja, bra teamwork! Nej, det är fet ju. Det är bergsbeklättring på vägen upp här istället. Åh jävlar på trilla i. Ja, men jag har ditt spö så det är lugnt. Det gör inget om du trillar i, bara jag har spöet. Tobbe, kom igen nu. Alltså den är tjock. Ser ni hur annorlunda den här var i färgen jämfört med den andra? Den är typ mycket blekare och har inte så jättemånga prickar. Är det ett bra tips? Den har en igel på sig. Har de iglar på sig så betyder det att de inte är så jätteaktiva. Men det kan jag inte hålla med om idag, för de hugger på riktigt bra. Jag har ju verkligen hittat melodi för dagen, måste jag säga. Det här fungerar ju klockrent, den här kombon. Bara i med den här och sen så fortsätta ha sånt här kul fiske. När man fiskar från land så här så tycker jag inte om att stå på samma ställe alldeles för länge. Så jag tar nog ett kast till här och sen så tar jag bara och går vidare. Fick en gädda här och det är tillräckligt. Jävlar, här är det ju en. Träd som skymmer över. Tak över huvudet på gäddorna. Det är mycket ström här. Undrar hur många volt det är. Oj, jävlar vilken stock. Jag trodde jag fick på en A-stor. Åh, ja, nej!
Hur fan, vilket hugg! Men varför gör du så här, Tobbe? Satan, det där var en stor gädda! Alltså jag kände det på direkten. Den där var inte liten. Åh, där, jag har den! Nej! Nej! Vad i helvete? Tobbe! Varför gör du sådär? Jag står här med en så här blindkäpp typ. Missade 2 stycken gäddor på det här stället. Jag hatar att missa fisk och en av dem var bättre. Jag blir trött på dig nu. Men det är ju så, du får typ fisk första kasten och hugger du inte då så är det ingen fisk där. Så det är bara att fortsätta att jobba sig igenom ån så mycket som det går. Har du med dig idag ruttna mackor eller? Inga ruttna mackor, det är köttbullemackor, inget ruttet med det. De ser lite sunkiga ut, har du gjort dem själv? Ja, men ditt ser inte gott ut ännu. Det är lite så här plast så här. Också bra tips när man fiskar från land i Edvin, det är att äta bra så man orkar. Vi har ändå inte med lite energi när vi gått så mycket. Men vad är taktiken nu då? Jag tycker vi går till mynning heter det. Där är liksom där gäddorna simmar in från skärgården och testar om det är där. Ja, för det var ju så mycket skärgårdsgäddor inne. Så jag tänker om de är på gång in så kanske det är bra där nu. På det här stället här kan vi märka snabbt om fisken är på gång eller inte. Så nu är det bara fort ner, lägga lite snabba kast, kanske lägga 20 minuter. Har det inte hänt någonting då är det bara att gå uppåt igen i ån. Men det kan också vara kanonfiske så jag hoppas det smackar på här. Vad jag har märkt när jag fiskar så här på hösten är att det brukar alltid vara bäst fiske på förmiddagen och sen så drar det av lite på eftermiddagen. Du kan pilla upp en annan fisk men det är mycket trögare. Så ja, det är bara att nöta på tills det blir mörkt för det är inte många timmar som blir ljus nu på ett dygn. Jag går lite bort ifrån Edvin så att vi täcker av så mycket vatten som möjligt. Han står där bort. Där var det ju! Såg ni? Det var en fisk där precis när jag gick ner. Ska jag stå kvar här då? Det var ju en fisk! Tänk om det var en gädda som bara stod där och lurade på en idel eller någonting. Det var som vi förutspådde. Det blir blankterapi där nere i mynning. Men så kan det vara och det är mitt bästa tips här när man går runt och fiskar från land. Byt ställe ofta tills du hittar var de står. Så nu har vi bytt till andra sidan som vi fick fiskarna och ska fiska av nu här ända tills det blir mörkt. Så vi vill bara gå ner här och börja se om det är någon firre som är vaken. Det är kvällsskift Tobbe, nu ska de upp. Upp man. Känns som att de kommer halka. Ja, det lär man göra. Jag i alla fall. Nej, det var bra grepp i löven. Men det är inte, det är liksom... Nu var det inte så svårt att gå ner där så nu kommer det inte vara så mycket gädda här heller. Ju svårare det är ju mer fiskare ju. Åh jävlar! Stor fisk! Stor! Va? Ja! Stor fisk! Helvete vilket hugg! Jävlar dra i mig! Jag trodde den var större i och med att det är strömt och sånt här. Den är samma size som den förra men kul att ändå ingenting är mynning och sen så går vi upp hit på sträckan som vi fick fiskarna på fast bytte sida och sen så levererar det i stort sett på direkten. Så vi är väl någonting på spåren här. Så. Ja men så fint så här i solnedgången. Jag har precis börjat jobba kvällsskiftet här. Precis stämplat in. Nej, i med den här då och sen så ser vi om det går några mer på den här sidan. Nu går jag ensam in i skogen här. Här är det dassigt att fiska. Det är liksom, ja det går knappt. Ja, Tobbe! En stor jävla gädda Tobbe! Jag tappade den alltså, den missade draget. Typ, ish. Men det var asstor. Ja, jag missade den. Jag har liksom puls nu alltså. Det var, varför skulle den missa? Jag kände ju den liksom, men jag fick inte in draget i munnen. Och det var liksom vid en liten trädgren där ute, precis under ytan. Varför skulle den inte ta rejält? Det var stor buse. Oh, jävlar! Jävlar! Shit alltså, det högg precis i kanten. Det här var det coolaste hugget idag. Det här är kul gäddfiske. Det är också bra om man inte får någon fisk och testar runt och byta lite bete. Men det känns ju ganska onödigt när det faktiskt har hittat ett bete som fungerar. Så det här kommer jag bara höra, så det är bara att köra på.
Inte för att man ska klaga när man har sån här kul fiske. Men det känns som att alla är stöpta i samma form. Jag vill ha en riktigt stor, typ den som är missa. Hej då! Ja, jag är fast här. Iväg med det. Nu börjar det mörkna här. Det är inte mycket tid kvar när det är ljust. Men ja, så kan det ju vara. Nej, jag tror vi får ta och ge oss. Det känns inte helt längre. Men vi kommer åka tillbaka hit riktigt tidigt på morgonen. Och då kan fisket vara igång igen. Men vi har en lite annan sak planerad inför imorgon. Och det är ett avancerat experiment som jag inte tror att någon har någonsin gjort här i Sverige. Och det är att filma undervattenshugg på ett stort sjöodjur. Och det är inte någon fisk. Och det kan jag säga, lyckas vi med det så vill ni inte missa att se det. Några timmar senare så är det dags för morgonpasset och nu ska den där stora gäddan upp som jag tappade alltså. Jag ska bara ha den, jag pallar inte mer. Den måste hugga igen. Får vi se om gäddan har börjat morgonpasset än, så ja, det är bara ner och se om de är hemma. Eller på jobbet då, blir det väl. Känns som att man ska trilla ner och dö typ när man går ner här. Så nu ska den upp. Den ska upp så mycket nu. Tillbaka till det här stället som jag fick någon fisk förra gången. Igår alltså. Förra gången lät som att det 5 år sedan. Det är någon som har stängt av ån. Någon har klickat på knappen. Off säger den. Ja, jag har den! Jag fick den! Jäklar vilket... Det var bra hugg med dig. Jag fick en nu. Den är inte störst idag. Jo, den är störst idag, men den är inte störst de här dagarna. Vi har ju bara konstigt fått den. Att den är störst idag när vi har bara fått den här. Exakt, men den är inte stor. Fan vad segt det var idag. Det är typiskt den här åren alltså. Antingen är det på eller så är det av. Då är det bara roligt att landa den här gäddan. Men samtidigt som jag landar den kan jag faktiskt visa er hur jag tar gällgreppet på en liten gädda. Det är ju precis samma sak som att ta gällgrepp på en stor gädda, men stora gäddor är faktiskt lättare. Om något är stor hade jag lutat mig över vattnet här, men en sån här liten kan man bara ta tag i tafsen här och bara dra upp. Sen börjar jag med att ta farfarsgreppet precis här vid där nacken börjar. Och sen här, nu är det jättelätt att se till och med. Men du ser att jag har massor med sån här röda gällbågar här. Och då ska man ta längst ut, bara för in 2 fingar tycker jag är bra. Och sen så är det liksom en liten typ hållhake här eller någonting, där kan man hålla bra. Så får man verkligen inte släppa. Om man släpper det då så man får krokar och sånt i fingret. Även om det är lite läskigt att det sprattlar så är det bättre att bara hålla kvar. Och nu är det perfekt att bara ta upp tången som är i fickan och sen så kroka av. Det är som att köra in bilen i garaget när man väl kan det här. Men det var en ganska kompakt skärgårdsgädda. Men det är bara i med den här och sen så ser vi om någon mer gädda har blivit aktiv nu då. Lev ett bra liv! Jag ville bara säga hej då en extra gång. Jag testade att leva på land, sen nej jag kan inte andas, sen simmar jag ner igen. Helvete! Nej, nu får det vara nog. Nu orkar jag inte fiska den här ån mer. Det var liksom docket på. Jag får byta taktik. Det är viktigt när man gör landfiske. Fungerar det inte? Nej, bara testa någonting nytt. Nu har vi tagit oss långt ut, nästan på helt obefintliga vägar kan man tro, till en liten spännande å här. Men här tänker vi inte köra något landfiske, för det har vi testat en annan gång och konstaterat att det går inte för det är för mycket vass och sump. Så här kommer vi ha en båt. Vi ska liksom traila i den här. Men det finns ett ställe som man faktiskt kan köra landfiske och det är här där man lägger det i båten. Så vi tar några kast där innan så att vi inte skrämmer de fiskarna. Nu tänkte jag byta bete faktiskt, för den här ån den är ju lite mindre, lite grundare, så jag ska prova lilla modellen här nu. Den är 14 cm, den vi körde med innan är 18.
Då ska jag också byta tailen här, för jag såg det fanns ju en spännande tail här. Nu är det ju sån här paddle tail monterad på den här, men jag hittade den här, kolla! Whale tail kallas den här, det ser ut som en valtail lite kan man säga. Det ser ju riktigt cool ut, jag har aldrig provat något liknande. Så jag tänker jag ska testa den här och se hur betet rör sig med den. Kanske är riktigt hett. Bara snabbt och smidigt byta. Kolla här! Ser ju riktigt häftigt ut. Det blir som en liten val. Så kan man även kanske prova sidan så. Nu blir det ännu mer en val ju. Det här tar vi, nu kommer jag ta en fisk snabbt. Jag satte ju min förefärg som fick så mycket på igår, så jag får sätta på den här, en väldigt skrikig färg. Men jag fick ju lite fiskar på den i förra året, så jag tänker mig att den här borde ju leverera här också. Både den större varianten och den här färgen. Vad man kan se här är att ån den är väldigt mycket smalare åtminstone. Sen vet jag inte riktigt hur djupt det är, men jag tror det är grundare. Nu ska jag byta nosögle här. Man har ju 3 alternativ att välja på. Innan så hade jag den här högst upp. Och det innebär att den går så djupt som möjligt. Så nu kör jag mitt emellanöglan här. Det tror jag blir lite mer lagom här. Se. Kommer vi spela på här, Tobbe. Jäklar, kolla! Kolla gången på den. Det sprattlar som en liten mört så här. Den här whale-tailen var ju... Jag tror inte det ska gå så coolt. Kolla! Det är så här som ett vibrationsbete typ. Det här nu kommer jag få, det kan jag säga. Tar vi en stor då, Edvin. Redo? Jag är redo. Det gäller att hålla hårt i spöet. Så länge du håller hårt i spöet, Tobbe, då kommer den uta. Det har varit ett besök, men nu är det bara att lägga i båten. Och sen så ska jag också visa er den där spännande undervattensriggen som jag har byggt för att fånga undervattenshugg på det där odjuret. I den här baljan så har vi med oss småsejar från Norge, och där ute, där den här ån mynnar ut till skärgården, så såg vi förra året vi var här mängder, och jag överdriver inte, 40-60 sälar. Så tanken är väl att vi ska sätta en sån här liten sej på den här saken och sen filma ett undervattenshugg när en säl kommer och äter upp den där sejen. Och det här kommer bli spännande. Jag hoppas verkligen att vi kan lyckas med det. Men innan vi vet att vi kan göra det så måste vi fiska av hela ån här ända ut till mynningen. Nu ska vi se om Tobbe kan rampa i på en ramp som inte ens är en ramp här. Jag tror inte att det blir någon match med Subaru faktiskt. Kör Tobbe, du kan komma nu. Gasa! Lägga i båten var inga problem. Det blir lite svårare när vi ska ta upp den, men det kommer inte vara någon match, det är jag säker på. Jag undrar verkligen om det är någon annan som någonsin lagt i en sån här stor båt här. Nu ska vi på sälsafari och gäddsafari. Kommer jag också, Edvin? Ta bara och ta lugnar upp här då, Edvin. Perfekt kastavstånd här. Lite bättre vinkel här än från betongbryggan där. Så nu kommer fisken här. Är du med, Tobbe? Är du med? Stor! Oh, stor! Eller? Jag vet inte, nu börjar den sprattla, men det var så att jag fastnade i en stock först, Tobbe. Den är stor, jag såg plogen. Den? Ja! Det är tungt! Det är astungt! Wow! Tobbe! Den är fin! Den är ganska fin alltså. Hur ska du ta den? Jag trodde att jag satte min stock alltså. Det var helt sjukt det där. Vad fasen? Har du hov? Nej, men... vi fiskar från land. Ja, men nu har vi båt. Kolla vad lös den sitter! Kolla vad lös! Nu är det farfar som gäller. Min enda chans nu, det är ett snabbt farfarsgrepp. Som en krokodil. Där! Den är ganska grisig ändå. Det är tung och stabbig med. Yes! Så det här gjorde dagen här. Vi har inte så många kast här i båten, Tobbe. Härligt. Den sitter inte hårt den här gäddan. Kolla, hur kunde jag ens få upp den? Även att Tobbe var elak och lämnade hoven hemma. För han visste att jag skulle få på en stor. Det är ju samma sak om jag hade fått på en stor. Kolla, så lös var den. Ja, fast dina krokas kanske bättre för du är... Ja, fan, nu höll jag på att säga att det var en bättre viska. Men jag tar tillbaka det. Blurra, jag sa ingenting. Skulle tippa på att den är runt 90 cm då, så det är fin gädda. Men den får gå i igen här. Jag har stora förhoppningar nu. Det är ju så kul när man håller på så att laborera med olika beten, färger och tailar. Det var ju den här valtailen som gav gäddan här, lilla spratteljanne. Som bara kom där in längs vasskanten och sprattlade. Så bytte jag även nosögla till den djupa igen här. Det är perfekt för sånt här åfiske när man bara kan snabbt byta på olika djup.
Får väl se om det är valsång som är melodin för dagen. Men jag kör väl på den här lite reggae-saken, så får vi se. Får Edvin en till, ja då kommer jag att byta till valsången också. Där! Jävlar! Vilket hugg alltså, det tog i droppet. Det är inte så små är de inte, det är bra snitt där Tobbe. Jäklar! Jag fattar inte hur de här gäddorna kan vara så starka. Den här gäddan, det är en ganska fin gädda, men den är liksom långt ifrån stor gädda, men ändå så stark. Det är verkligen farfarstilen som gör att det är lätt att ta i elgreppet. Jo då, det är en riktig skärgårdsgädda, det skulle jag säga. Den här har nog simmat in, rakt in från skärgården här väldigt nyligen. Jag gjorde verkligen rätt i att byta, det känner jag i alla fall. Jag är fan lite kliven. Jag hade ju på en stor på den här. Jävlar Tobbe! Vad i helvete är det här? Du behöver inte vara kliven längre. Vad i helvete? Den går emot dig. Ja. Den är fin. Nej, det är asliten! Men du, den har klippt i alla fall, ser du det? Jag som sa precis, jag kliver om jag ska byta bete. Den bara hörde det här, bara du ska inte byta bete. Du behöver inte vara kliven längre, det kan jag säga. Den bara, om du är kliven, då ska jag klyva ditt bete på mitten här. Och den har tagit klyften som ett munspel. Ja, farfarskräppet levererar. Det är som Edvin säger, det. Farfar vet vad han gjorde när han var liten. Måste lyssna på farfars råd. Bara i den här, sen fortsätter det här för kul för att ta bild på dem. När jag fiskar i skärgården och sådana här åar så använder jag mestadels elmotorn. Och det gäller att ha bra batteri så kan man fiska hela dagen utan att batterien tar slut. Så jag kör med 2 stycken Nordmax-batterier, 110 ampere litium. Och litium är så mycket bättre än bly. Det håller mycket längre och du kan ha dem i flera år om du tar hand om batterierna och ser till att vinterförvara dem på rätt sätt. Ta in dem inomhus, har de inte minusgrader. När du ska vinterförvara dem, ladda dem halvfulla för då håller de längre. Ja! Jävlar! Det här är lite bättre, Edvin. Är det det? Ja. Det är ju dubbelhugg ju. Det här är lite bättre då. Men jag har ju en gädda på här. Vi har Jag bara hittat plogar in den här. gäddparadiset här. Upp man! Hur fan vilket tugg det här var. Nu har den börjat hugga. Jävlar vad tjock. Är den där? Kommer in på bredden här. Den sitter längst ut. Som vanligt. Nej, den här kan släppa. Jäklar vilket huvud! Jag släpper i min fort här. Ja, så att inte min släpper. Din kan jag äta upp. Nej. Du kommer tappa den Tobbe. Tar du? Nej. Jävlar, den är ju stor! Ja, men jag säger ju det. Men jag har inte sett den liksom. Varför sitter alla längst ut? Den här vill jag inte jag ska göra som där Edvin var en krokodil här. Den där är fin. Varför är den på en? Ja, vad fan, det är väl bra. Ja. Men ser du, det är en storgädda. Ser du alla prickar? Varför tog du inte hoven? Du bara jävlas med mig. Varför tog du inte hoven, Edvin? Du har den. Jäklar vilket huvud. Ja. Jävlar vilken fin gädda. Hur många prickar har den inte? Vilken fin gädda det här är. Och fläckarna, det är ju jättemycket fläckar. Och tandraden här, det har ju brutala tänder. Ja, det här, nu kommer det sprattla. Ja. Men titta här. Varenda en sitter ju aslöst långt ut. Ja. Det här är så himla kul. Det är sånt här fiske som man liksom bara längtar efter när man är hemma. Det här, det är stabbig också. Det är kul. Vi har fiskat klart ån och kommit ut i skärgården och sen bara tittar jag här nu och sen ser jag att vi har bra sällskap. Det bara ploppar upp ena sälhuvudet efter den andra. Det här är en stor jäkel. Och så, alltså de typ är som, jag vet inte. Och där är en till! Det bara ploppar upp överallt. Det är tjockt med sälar här. Och sälarna, deras favoritmat, det är ju fisk. Så jag bara hoppas att de tycker om sejar. Annars får de säga till mig om att det var någonting annat på menyn. Men vi testar med sejen där, det är nog första. Edvin, vill du vara riggansvarig? Nej, det vill jag absolut inte faktiskt. Men jag får göra det ändå. Någon måste ta den för laget och ta i slemmiga små sejar från Norge. Men vi hoppas att sälen uppskattar dem. Så har vi såklart
satt på då på den här riggen massor med krokar på då så att vi ska få... Nej, det har vi absolut inte gjort. Det är inga krokar. Vi ska bara sätta på en fisk på den här ståltråden. Så om sälen vill komma fram till den här så ska den bara kunna nypa bort fisken och äta upp den. Jag säger att den här luktar fisk i alla fall. Riktigt mycket fisk. Det tror jag sälarna gillar. Så vi bara på med den på ståltråden här. Kolla vilken fin rigg. Nu kan de komma och bara bita av huvudet på den om de vill. Så kan det se ut med en hemlig sälrigg här. Undrar om det här kommer gå. Jag är tveksam, men häftigt ser det ut i alla fall. Ska vi sänka ner den och se om sälarna vill ha den? Det gör vi. Nu gör vi det. Nu filmar vi här. Sälarna! Ja, de är här. De är överallt. Nu är det bara att vi lockar in dem till lilla riggen här. Det här blir coolt att göra. Ska vi se hur det här blir. Kommer det ens gå? Ja, det ser ut som det i alla fall. Det är ganska klart vatten, okej klart. Det är okej klart. Vi får hoppas det inte är för djupt. Nej, det var inte så djupt. Det var inte så djupt ändå. Jag tror att det här kommer kanske bli coolt nu. Så har vi ett flöte här. En cola och en Pepsi. Jag tror på kolan kommer ge flest sälar. Och Edvin! Säl! Är det många sälar här? Och där! Alltså det är stora med ju. Det är grissälar. Blandning mellan vildsvin och säl. Det är ju en säl bara 15 meter fram. Jag tar och lägger exakt där den var, tänker jag. För då är det ändå sälterritorium. Då vet man att det är bra botten där på sälarna. Du menar bra sällskap med? Men, alltså Edvin, sälj inte de där skämten till mig. För att det är sällan dina skämt fungerar, Edvin. Har vi räckat nummer 2 här nu då? Och det här satt inte bra, så jag får ta försiktigt här. Hoppas verkligen att det här kan leverera. Jag vill gärna se hur en säl bara äter upp den här. Ja, det var tillräckligt grunt för att man ska se bra i det här mörka höstvädret. Slänger vi... Och jäklar, nu omringar de oss här. Det här, de måste ju bara hugga om de nu vill ha sig. Eller i alla fall titta på den, simma förbi. Hej då! Det är Pepsi-challenge här. Jag är Pepsi och du är Cola. Zero och Max, det är viktigt. Det värsta är ju att de där sälarna, de älskar gädda och mött och id och sånt att äta och abborre. Så jag tror inte, det är inte ens någon idé för oss att fiska gädda här. De kommer att ha käkat upp alla och då vill inte gäddan äta. Så vi tar och väntar här en timme och sen så bara hoppas att när vi kommer tillbaka och kollar på dem att sägen är borta. Nu har vi smygit i land här med båten och det här är verkligen wildlife. Sälarna, de busar för fullt där ute. De kommer upp som stockar så här. Det bara ploppar och är säl överallt. Så vi hoppas nu att de är mätta och glada. Det ser ut så i alla fall. De har liksom stor buk, tror jag. Det har de. Det har varit så mycket sälar där runt flaskorna så vi måste bara fått med någonting. Så Edvin, håll i dig. Ut nu Tobbe! Skjut ut här! Jag är på riktigt spänd. Det hade varit dröm. Alltså jag hade gärna velat se de där sälarna bete sig under vattnet. De är ju ganska klumpiga ovanför. Ungefär som Edvin när han ska klä på sig på morgonen. Men under vattnet så är de som typ någon som springer ett 100 meters lopp snabbt. De är som fisken i vattnet. Ja, det kan jag säga. Fast de är inga fiskar. Det verkar som att colaburken är den första här. Så Edvin, det är ju din. Så du kan få äran att ta upp din cola. Jag hoppas verkligen vi har fått med någon säl. Det är verkligen att jag vill se det. Det hade varit så himla coolt. Men nu är det dags. Flötet kommer. Zero säl. Nej, zero sugar var det visst där. Det är väl okej då. Nej, jag tycker jag ser något där. Nej, det är en fisk på. Eller? Det är en fisk på. Nej. Bättre lycka nästa gång. Det vi hoppas på nu är att de har gått och kollat in den här i alla fall. Och varit nyfikna på den. Luktar lite säl ändå. Vi tänkte lägga i de här GoProsarna flera omgångar. Men jag känner att eftersom det var så mycket sälar runt de här flaskorna så har de sett den. Hade de velat ha en död säg så hade den blivit uppäten. Vi bara hoppas att de har kollat in den åtminstone. Nu kommer flötet här Tobbe. Men vem vet, den här sägen kanske de har velat äta upp. Ja. Då. Typiskt, den är ju där. Av någon anledning så vill de inte ha sig.
Ja. Det blir spännande att se om vi har fått något coolt på kameran i alla fall. Men det var ett kul experiment där, det måste jag ändå säga. Ja, vi får kanske göra om det. Har ni något tips på hur vi ska göra det här bättre? Vilken fisk vi ska använda eller om det finns något annat sätt? Vi kan få undervattenshugg på säl. Skriv i kommentarerna och hjälp oss. Men nog om sälarna nu Tobbe. Nu ska vi ta en riktigt stor gädda in i ån igen. För nu har de fått vila där ett tag. Så nu är de på hugget där, det tror jag. Hoppas inte sälarna har gått in i ån här nu till vårt favoritställe där vi hittade så mycket gädda. Det vore ju mardrömmen om de har varit där inne och köttat och ätit upp alla. Det skulle kunna vara så. De har ätit upp vårt PB Tobbe, det är det. De har ätit upp alla 10 kilos gädda här. Det är därför vi inte får några. Det är inte att vi inte kan fiska eller så. Det är stryk det liksom. Ja, snackar om vi fick ju massa. Ja men det är inga 10 kilos. Ja, sant. Det är det. De små äter de inte upp. Tar ju bara PB:n. Nu frågar hugger det inte för att vi har tagit alla aktiva gäddor? Eller hugger det inte för att det har blivit mörkt? Eller hugger inte för att sälarna har varit där inne och bara... Eller hugger det inte för att vi har blivit sämre fiskare? Jag känner mig besegrad av sälarna. Dels så vill de inte ha vår fina sej som vi serverade. Och dels så tror jag att de åkt upp den här ån och käkat upp alla gäddor. Och det var därför de inte tog sejen. För någonting fel är det här. De vill få ingenting. Ni såg vad som hände på morgonen. Det var ju samma sak där. Det bara stendött i hela ån. Då bytte vi å, hade kanonfiske. Nu är det stendött. Så nu är det bara att byta å som hjälper. Men problemet är att det är ju typ mörkt ute. Så vi har ingen chans. Vi kör den nu. Om jag fick ge mitt bästa tips när man fiskar sådana här åar, det är att byta ställe ofta om det inte hugger. Och mitt bästa tips det är nog ändå att köra med ett mångsidigt bete som man kan så här laborera med. Kanske byta tail, byta nosöglar där fram så man kan få dem på olika djup. Och vill ni vinna 2000 kronor i Fotofish där man kan designa sina egna färger på beten, skriv ert bästa tips i kommentarerna så kommer vi välja ut det bästa tipset. Glöm inte gilla och prenumerera så hörs vi i nästa video. Tja!